Jag heter Thomas, jobbar som förman i Peab. Jag jobbar innanför betong och elementmontage. Här ska vi bygga 31 lägenheter med megaflott beliggenhet, centrumsnärt. Min uppgave för det projektet här, det har varit allt ifrån fundamentering till väggar, till krankoordinator innanför elementmontage, krankoordinator för självrejsande kraner som vi har innan i firman, kildesortering av avfall som vi har megat bra och uppföljning av lärlingar. Jag gleder mig att gå på jobb. Jag har gjort kvar dag sedan jag begynte i PM. Jag har varit här nu i snart 4 år. Det är också på grund av goda kollegor, att vi har trivligt samman, gott sammansvetsat gäng. Man är på jobb nästan mer än kameran är hemma. Därför är det viktigt att kunna ha lite moro på jobbet. Jag syns att vi är väldigt flink till att ta vara på varandra och utfylla varandra sin uppgave och ta tid till att se personer och finna på mycket. Jag har varit förman i andra firma tidigare. Jag syns forskjellen med att vara förman i Peab, det är att du får tillit från dag 1, tror jag. Du får rum till att si meningen dine, meningen blir hørt. Du har möjlighet att påverka vardagen din själv. Intrycket jag har av firma här det är ju att du ser bygden här som en vanlig arbetare här, men du kan jobba så högt upp du vill på en måte. Att du får tillit. Du väljer själv hur långt du vill nå det.